Jag har läst framförallt statsvetenskap och det är det som jag har min examen i. Men sen har jag läst en hel del som inte ingår i den examen. Som till exempel Ryssland idag och igår och franska och lite andra saker. Vad är det du har med dig idag som du har nytta av från studierna här? Mycket, men om jag ska välja en sak så är det ju kritiskt tänkande. Jag kan verkligen se ett för och ett efter. Innan universitetet, och jag inte reflekterade så mycket över vad som faktiskt var sant när jag läste någonting i en bok eller i en tidning eller hörde någonting. Och efter universitetet, då det är en självklarhet för mig att jag förhåller mig kritisk till all den information som ständigt snurrar runt omkring oss. Det var först här som jag verkligen förstod vikten av kritiskt tänkande. Vad skulle du önskat att någon talade om för dig när du började studera? Ja, mycket. Men, ja, men väldigt mycket. Men om jag ska välja en sak som jag önskar att någon hade sagt till mig. Då väljer jag att någon hade sagt till mig att nu är det bara upp till dig. Och du kan välja, antingen lägger du på den här nivån och kanske nöjer dig med det. Eller så siktar du häråt och då kan du uppnå det. Att det inte finns någon sån här magisk formel eller att det är bara de som är smartare än jag som lyckas. Utan att var och en, och även du Alice önskar jag att någon har sagt till mig. Du kan lägga in den växeln för att nå dit du vill. Du har det inom dig. Det handlar bara om hårt arbete.